vi det tionde hitet i vattnet och vi kallar sista finalhitet till start. Och där kommer vi att se på bana 1 Elin Sverlander Tureberg. På bana 2 Alf Hild Kristensson från Göteborg. Bana 3 Hilma Ramdén Södertälje. Bana 4 Hanna Eriksson Jönköping. Bana 5 Nicky Brockmar från Skövde. Bana 6 Anna Eriksson Strängnäs. Bana 7 Linnea Englund Karlstad. Bana 8 Antonia Prior från Jönköping. Först ut här Gloria Musito på väg att representera Sverige under EGM i Ungern nästa vecka. Testar av lite form här och ser att det är riktigt lovande även i detta försökshit. Öppnar på 27.96 före Hanna Bergman 28.42 och sen har vi på tredje platsen Cassandra Engback 28.95. Det är Musito och det är Bergman som sida vid sida nu närmar sig målgång. Och det är Musito som kommer att vinna det här heatet. Sluttid 59 och 45. Andra platsen till Hanna Bergman 59-74. Och sen har vi tredje platsen och denna går till ytterbanan. Emma Sundstrand 1-0-0-70. Säger vi stort tack och gör oss redo för det sista heatet.